välkomna till vårt skräckfyllda tv-program. Jag heter Caroline Norman, men det visste ni nog redan då jag är så känd som jag är. Idag så har vi ett program fyllt med roliga grejer, eller läskiga grejer snarare. Allt från rädslor till skräckfilmer till gamla mordplatser och skräckgodistest. Vi ska dessutom få besök i studion av en skådespelare som heter Ellen Adamsson som är väldigt entusiastisk när det gäller skräck. Nu så kommer vi se ett inslag om kommande skräckfilmer år 2017. Jag vill dock förvarna att det inte är jag i inslaget utan min onda tvilling, Barro, som är fett snygg. Så vi ses om en liten stund. 2017 är äntligen här och det betyder nya skräckfilmer. 2016 var ett ganska obehagligt år med polisbrutalitet, ISIS clownhysteri och inkompetens i det vita huset. Men frukta icke! Det här året kommer förhoppningsvis vara lika läskigt. Den 20 januari så hade Split biopremiär. Det handlar om en person som har 24 olika personligheter och spelas av James McAvoy. Tre tjejer är inlåsta i hans källare och ska försöka bryta sig ut. Vi hoppas att den är lika bra som trailern visar att den är, för trailern fick mig att må dåligt i många timmar efter. En film som hade biopremiär bara en vecka senare var The Bye Bye Man. Och vi vet, namnet är jättedåligt. Jag förstod hur de tänkte. Men det kanske är så att ni måste säga bye bye till er sömn efter att ni har sett den här filmen. Fattar ni? Bye bye. Ja. Sen är det här året fyllt med uppföljare som Annabelle 2, Saw Legacy, Insidious Chapter 4 och Rings. Jag är speciellt taggad på den sistnämnda, för The Ring var faktiskt en av den första skräckfilmen som jag såg och som väckte min kärlek för det groteska och det störda som skräckfilm representerar. Sen har vi också, den här är jag väldigt taggad på att snacka om, vi har också en remake på den klassiska skräckfilmen från 1990 och den hyllade romanen av Stephen King, It. Bill Skarsgård i huvudrollen som clownen Pennywise kommer det skrämma skiten ur folk, tror vi. Det var ju som sagt clownhysteri år 2016 och det ryktas om att det började som ett PR-trick. Det var alltså att folk klädde ut sig till clowner och fucked shit up. Producenten för filmen har nekat dessa anklagelser, men vi tycker att det är ett läskigt sammanträffande. I vilket fall, trots de dåliga skämten så har den här filmen biopremiär den 8 september. Och det var allting för oss. Det finns mer skräckfilmer som kommer. Och om ni inte gillar skräckfilm, se något annat. Jag vet inte. Låt mig bara vara glad. Så tillbaka till studion. Tack så mycket. Åh, vad de där såg läskiga ut. Och vilken bib som pratade också. Och när man kollar på skräckfilm, eller vilken film som helst, så behöver man ju också godis eller snacks. Jag personligen brukar gå till popcorn för det är klassiskt. Och jag är ganska klassisk människa. Men nu ska vi gå vidare till ett skräckgodistest där våra labbrottor Kristoffer och Alvin ska testa och se vilket godis som är bäst för skräckfilm. Här har vi sorterna som ska provsmakas av godistestarna. Först ut har vi skogsbär, lysmälk, sura tungor, kola, salta ovaler och slutligen hallonlakritsskallar. Den har bra konsistens tycker jag. Jag uppskattar den här konsistensen. Den påminner mig om någon smak. Om någon smak? Mm, vilken? Gömmer kanske. Kanske gömmer. Ja. Nej, men det... Den var väldigt söt. Ja. Väldigt fruktig typ. Ja, men jag tror att det är en godis som går hem hos många. Den är ganska enkel och... Ja. Jag skulle ge den 3,5 på skala med 1-5. 3,5. Men jag gillar den här typen av godis rätt mycket. Ja. Så den kanske... nästan en 4. Nästan en 4. Ja, faktiskt. Så det blir nog en 4 faktiskt. Det är 4, ja. Jag gillar ja, det här. Jag har smakpaletten lite. Ja. Skål. Den är typ lite så krämig. Förstår jag vad jag menar då? Så krämig i smaken. Typ som en cola. Förstår jag vad jag menar? Ja, nej, jag förstår. Jag förstår mer. Men samtidigt den här lakrits
touchen, om man säger så. Ja, men lite salt, liksom saltkola. Mm. Det har ju bevisligen varit en successful smak. Jag tror inte riktigt jag äter upp hela den här, det var rätt hård faktiskt. Ja, nej, men det, ja, men det är bra. Får inte bli för mätta. Jag tror att det är en bra... Alltså, en bra godis att kolla på skräckfilm till, för att du vill gärna att godiset räcker liksom hela, hela filmen. Och då, samtidigt tror jag inte riktigt att äta eftersom det är så. Samtidigt tror inte jag riktigt att den här godisen är gjord för just att vara så här hård. Jag tror den ska vara mjuk från början och bara att... Ja, så kan det vara. Den kanske lätt blir hård för att... dåligt gjort kanske. Ja, så kan det vara. Ja. Nej, men jag skulle nog ge den... Jag gillar ju den här smaken väldigt mycket. Mm, jag vet. Den får nog en 4,5. 4,5? Ja, alltså. Det är en av mina favoriter, skulle jag säga. Nej, men jag är lite svårt för det hårda. Mm. Så det skulle nog dra ner betyget lite på den. Men samtidigt är jag väldigt mycket för den här krämiga kolasmaken som jag vill ha. Mm. Ja, just det. Så jag får nog en 3 kanske? 3, jag förstår. Mm. Ja, den här går ju hem. Den går ju alltid hem. Ja, det är en klassiker. Choklad generellt för mig är inte en jättestor grej. Nej. Men just sån här då, choklad. Mm. Som är väldigt basic, väldigt så här, mycket mjölkchoklad. Ja. Kan vara gott. Det påminner väldigt mycket om så här julkalender. Just det. Så här, chokladkalender. Chokladkalender, liksom. Ja. Påminner väldigt mycket om, skulle jag säga. Och det är gott. Det är nice, liksom. Det är en basic smak. Man får lite nostalgisk koppling där också. Ja, men verkligen. Jag förstår. Ja. Så det skulle nog faktiskt vara en godis som jag skulle köpa själv faktiskt. Mm. Jag ger den en 4. Ja, den får nog faktiskt en 4 av mig också. Den var mjukare än vad jag trodde. Mm. Men jävla svår de var att tugga. Mm. Fast med vännerna. Ja, surgodis. Den enda sura godisen på menyn idag. Mm. Men det var gott med surgodis. Ja. Jävlar vad den här fasta munnen på mig. Ja, det är fortfarande inte klar. Nu så, nu börjar det ge sig. Ja. Nej, men vad tycker du då? Hur skulle du betygsätta den här? Mm. Den får nog faktiskt ganska högt betyg av mig. Mm. Tänk på att cola är gott, surt gott, eller ja. Ja, jag håller med. Så den får nog en 4, nästan en 4,5, men jag lägger mig upp på en 4 för att den fastnar lite i munnen. Ja. Då blir det lite klurigt för mig att käka den. Ja. Ja, ja, nej, men jag håller nog med där alltså. 4, kanske en 4,5, om den hade varit lite lättare. Ja. Det här är ju vanligtvis en av mina favoritgodisar, skulle jag nog säga. Så smaken får en 5, men konsistensen får nog en låg 2 faktiskt. En låg 2? Ja. Ja, jag är inte lika känslig för konsistensen som du är kanske. Nej. Men jag vet ju att i vanliga fall brukar jag tycka om dem väldigt mycket. Väldigt goda. Vilken så skulle du säga är din favorit av de här godisarna som vi har provat idag? Det skulle nog vara den här kolan faktiskt. Väldigt god. Gilla smaken. Det är ändå helt okej konsistens. Ja. Det är en skön godis liksom som man kan kombinera med mycket annat. Ja. Och jag får ju, trots konsistensmissen, så är det här min favorit. Skallen då. Ja. Och det var allt för oss här på Godistestarna. Tack. Snart så kommer vår gäst in i studion, men innan dess så tänkte jag att vi kunde visa lite av olika produktioner som hon har medverkat i, eller faktiskt gjort själv. Skådespelaren, filmskaparen och skräckentusiasten Ellen. Välkommen hit. Tack så mycket. Jättekul att du är här. Ja, det är mitt nöje. Ja, berätta lite om dig själv. Vem är du?
Ja, vem är jag? Jag är Ellen Abrahamsson, född 91, utanför Skövde. Jag är verksam skådespelerska, främst inom skräck. Och jag gör även mycket annat inom film, framförallt då skräck. Ja. Härligt. Har du någon speciell hobby som inte är... Det kanske kombineras ganska mycket, men... Berätta, har du någon annan hobby än just skräck? Absolut, jag är kulturnörd till tusen. Det blir mycket litteratur, mycket operan, stora teatern. Mm. Jag hänger allt för mycket på biblioteket och det är viktigt för mig att volontärjobba också. Det är en väldigt bra egenskap skulle jag säga. Gläder mig att höra. Hur kom du in på att bli skådespelare och liksom, speciellt inom skräck då? Mm. Jag fick med mig mycket från barndomen och det låter ju illa. Men med det menar jag att nästan alla i min familj hade ett skräckintresse på ett eller annat sätt. Och jag växte upp med mycket film i en väldigt konstnärlig familj och släkt. Yeah. Men själva skådespelandet i skräck kom för några år sedan när jag bodde i Köpenhamn. Mm. Jag såg en kontaktannons där de sökte en skådespelerska till en dansk Gore-produktion. Mm. Och jag tänkte, ska jag våga? Jag kan jag. Och jag gjorde samtliga och det gick väldigt bra. Yeah. Det var en alltigenom positiv upplevelse och jag ville stanna i den världen. Yeah. Vilket var ganska lätt eftersom en produktion gärna leder till en annan. Ja, men precis. Och sen har ju du också gjort lite skräckfilmer. Det stämmer. Vill du berätta lite om det? Ja, man halkar lätt in på det. Mm. Man börjar ge lite tips och förslag on set. Det utvecklas till i bästa fall, i alla fall i mitt fall, till att man rådfrågas mer och mer. Mm. Och då lär man sig och får självförtroende nog att dra ihop egna projekt. Mm. Härligt. Du nämnde förut att du satt och redigerade en film på vägen hit på tåget. Min granne flyttade på sig. Helt förståeligt. Alltså. Men vad tycker du är det bästa eller åtminstone det mest intressanta inom skräckgenren? Mm. Skräck har inga gränser. Mm. Framförallt inga tabun. Mm. Den jobbar snarare på att bryta tabun och utforska det förbjudna. Och det finns en fantastisk bok som heter Skräck, boken som Gud glömde. Mm. Där de, jag kan inte citera det ordagrant, men de tar upp att skräck ska konsumeras med alla sinnen. Mm. Och har man nått en fysisk reaktion, då har man verkligen nått fram. Ja, absolut. Men jag älskar skräck så mycket för att det väcker så mycket känslor. Mm. Och det är liksom så här, det är många som bara tror att man blir rädd. Ja. Så här, man hoppar till lite, men det är inte alls så. I så fall ser man på en dålig skräckfilm. Men du nämnde att det var din familj som introducerade dig till skräckgenren. Var det någon speciell film eller var det bara liksom själva familjen och hur de konsumerade det hela? Egentligen ingen speciell film. Mm. Jag började tidigt nörda in mig på skräck inom både litteratur, konst, spel och naturligtvis film. Men det är klart att det finns skräckfilmer jag gärna återkommer till. Jag älskar till exempel den franska Martyrs. Mm. Originalet ska tilläggas. Ja. Jag är väldigt förtjust i skräckklassiken Hajen, Jaws. Det mesta Karim Hossein har gjort, eller James Van. Listan kan bli oändlig. Ja. Har du någon speciellt skräckspel eller någon novell eller vad som helst som du tycker? Då får vi nog sitta här hela dagen. Ja. Då ska vi inte röra på det. Men ditt yrke, har det förändrat eller förstört upplevelser involverande skräck? Så här, typ jumpscares och liknande, eller så här monstret under sängen. Att du tänker, nej men jag vet exakt hur det här går till, det där skrämmer mig inte eller någonting sånt. Självklart blir man yrkesskadad och man lär sig förutspå händelseförloppen. Mm. Men än så länge har det inte förstört för mig. Mm. Och ingenting kan jag säga har varit förstörande, tvärtom. Det har fått mig att leva upp och lära känna mig själv. Det ökar allmänbildning, självkännedom och har lett mig till fantastiska människor. Mm. Det är trevligt att höra. Att liksom, ja, så här, verkligen. Ja, så här, någonting som folk ser som något så här, ganska otrevligt. Ja. Kan vara så där mysigt. Och, absolut. Ja. Ja, men det är som metalband, allihop är nallebjörnar. Precis. Men
Det här vill jag gärna veta. Vart ska man hänga som skräckfilmsälskare? Det är oh, inte jag någon aning om. Alltså. Beror ju lite på var man är. Mm. Var man befinner sig geografiskt i vårt avlånga land. Mm. Är man i Göteborg, häng på Theatre of Blood. Mm. Här i Stockholm finns ju, vad heter den, Monsters of Film-festivalen. Mm. Kolla vad Facebook har att erbjuda. Jag menar, häng på festivaler, kolla filmcafé. Mm. Häng på den sajten, kolla mm. vilka skolproduktioner med skräcktema som är igång. Mm. Tack för det. Men vad skulle du säga gör en skräckfilm eller skräckroman eller vad som helst? Vad är det som gör det läskigt? Vad är liksom den hemliga ingrediensen för att göra det? Jag vet inte hur hemlig den är, men det är klart att det handlar om att bygga en stämning. Mm. Att känna in människors rädslor, spela på dem, ta dem till en helt ny nivå. Mm. Jump scares är effektiva, aningen billiga, men likväl effektiva. Ja. Men jag tror att det handlar om att det inte skiljer sig från någon annan genres tillvägagångssätt. Alla vill beröra och göra det minnesvärt. Ja. Och som sista fråga, har du något tips till de som vill hamna i filmbranschen och speciellt skräckfilms? Ja, intressant ordval med hamna, för jag tror att det är just det man gör. Ja. Har man intresset så bara hamnar man där. Jag menar, man hittar sina klickar. Häng på filmcafé, häng på festivaler. Jag menar, se skräckfilm, se alla subgenrer, se från alla länder. Mm. Alla länder har ju sin kulturella klang som går igenom i filmen som är jättespännande. Mm. Så starta ett eget community, tveka inte. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack själv. Det var jättekul. Nu ska vi gå till ett inslag om vad folk är rädda för. Ellen, vad är du rädd för? På rak arm. Ja. Bra fråga. Jag tror att jag är yrkesskadad och har jobbat bort de flesta rädslor, vilket är positivt. Mm. Jag har varit med om alldeles för mycket på sätt för att någon ska skrämma mig längre. Okej, men då ska vi få se vilka de här individerna är och vad de är rädda för. Tack så mycket. Vad är dina största rädslor? Min största rädsla är att det ska hända något med mina barn. Min största rädsla är höjder. Clowner för att de är läskiga. Min största rädsla är clowner, tror jag. Mörker för att de kan dyka upp farliga saker. Min största rädsla är att det ska hända mina barn någonting som jag inte kan ha kontroll över. De skulle fara illa på något vis. Ja. Varför är det så, tror du? För att det är det allra viktigaste jag har. Och att det är mitt ansvar. Tror du att man kan övervinna sina rädslor? Ja, absolut. Det handlar väl om att jobba med sig själv och sin egen tillit till sin förmåga. Och lita på dem man har runt omkring sig också. Tror du att man kan övervinna sina rädslor? Ja, det tror jag. Men alltså, när det gäller familj och barn och nära personer så är det, det blir aldrig av med dem. Men du kan ju säkert liksom, ju äldre barnen blir och de kan liksom ta hand om sig själva, desto mer tror jag man kan koppla av lite. Men den oron kommer nog alltid finnas där. Ja, det tror jag. Det är ju bara att utsätta sig för dem. Så att man typ får vana med dem och det inte blir så främmande och läskigt. Vi har besökt olika platser i Stockholm. Platser där människor för länge sedan blev mördade på. Och detta är alla riktiga människor och riktiga mordfall. Så vi hoppas, eller vi hoppas väl inte, att ni njuter av det här inslaget. Men det kanske jag känner att det är ganska intressant. Ja. Thank you.
I kommande inslag ska människor dela med sig av sina rädslor. Men det finns en liten twist. De kommer ha på sig en låda på huvudet och rösten kommer vara förvrängd. Så nu ställer jag den stora frågan. Kan ni gissa vem som har den här rädslan? Min största rädsla är spindlar. När jag bodde hemma i huset förut så bodde jag i källare. Och där fanns det en enorm husspindel som alltid brukade gå i min säng på natten. Och det var bland det äckligaste jag någonsin varit med om. Och jag var så himla rädd för den där jäkla spindeln. Till slut så lyckades vi fånga den i en liten glasburk. Och den var typ 10 cm med ben. Vi släppte ut spindeln till slut. Dumt nog. Jag hade velat döda den, men min pappa ville släppa ut den. Ja, när jag var liten så brukade jag kolla på Alfons Åberg. Och så var det ett speciellt avsnitt där det fanns ett monster under sängen som Alfons skulle då bli vän med eller något. Och det där avsnittet, det gav ju mig då mardrömmar i ja, 2 år någonting. Och det visade sig sen att det uppmärksammades nu på nyheterna för något år sedan om att det var fler barn som hade fått med om för livet av det där. Alfons Åberg, att det skulle tas ner det avsnittet. Och nu har vårt program nått mot sitt slut. Och det har varit läskigt kul att vara här med er. Jag som sagt heter Caroline Norman och det här programmet har varit vårt TV-program med skräcktema. Tack så hemskt mycket för att ni har kollat. Hej då!